när jag upptäckte hur man ejakulerar när jag var tonåring. Det bara hände. Och sen kom mamma på mig. Jag undrar vad fan, hon undrar vad fan jag gjorde. I love it. Jag har kommit på världens bästa idé. Nej, mamma. Är man i tonåren så det är som att uppfinna elden samtidigt som du är med i en tågkrock. Det är så mycket, jag vill se känslospannet. Oh my god. Skulle vilja mitt yngre jag att, vill jag säga kanske, att inte gå upp tidigt den där morgonen när du inte kunde sova och vilja äta frukost med mor och far. Jag hänger inte riktigt med freelancer. Oh my god! That took a twist. Oh, jag tror vi har en ledare i berättelser ikväll. Jag skulle vilja säga till mitt yngre jag att inte gå upp tidigt den här morgonen när du inte kunde sova och ville äta frukost med mamma och pappa. För de gjorde de gjorde doggy style på altanen. F***ing hell. Det var